Hej alla vinylälskare där ute. I den här videon kan du se hur enkelt det är att tvätta sina gamla och nya vinylskivor med hjälp av Projects Vinyl Cleaner. Börja med att ta bort det magnetiska locket på maskinen och placera sedan skivan på snurrbrädan och sätt tillbaka locket. Använd den mjuka medföljande borsten för att borsta av eventuella damm och smuts. Du kan också ändra riktning på maskinen om du önskar det. Efter att du har borstat eventuella dammråttor från skivan kan du lägga några droppar av den här reningsgröningsmedlet på din skiva. Använd borsten igen för att gegga runt den lite snyggt överallt. Se till att hela skivan täcks. Sätt sedan maskinens munstycke över din skiva och starta sugningen. Låt maskinen nu jobba en stund på och ändra riktning vid behov. Och whips, nu har vi fått en ren skiva som du kan ta. Har du frågor och funderingar om våra produkter är du välkommen att höra av dig till oss på Hemmabiobutiken. Tack för att ni tittade!